Ursäkta! Varför sitter ni vakt här för? Vad sa du? Varför sitter ni vakt här för? Det finns någon som, lika som du kommer, gör illa här, som därför vi var vakt här. Vadå gör illa? Ja, det kommer. Okej, okay, tack. Ursäkta? Ja. Man vill pumpa däcken, varför får man inte det? Pumpa däcken, du ska fråga där, pumpa däcken, finns inga det. Jaha. Du ska fråga kioskarna. Så du ska sitta här med rånarluva? Nej, du ska inte kissa på vägen. Men du sitter ju i gräsländer med rånarluva. Jag sitter här som jag gör någonting här, som jag vaktar här. Ja, men du har ju rånarluva och kikare. Jag vaktar här hela området. Med rånarluva och kikare? Va? Med rånarluva och kikare. Vad du rikade? Du har rånarluva och en kikare. Bra, här kan jag. Men hallå? Ursäkta? Kom tillbaka. Kom lite. Får jag bara fråga? Får jag bara fråga? Varför? Vad ska du fråga? Ja, varför du sitter vakt i gräset? Jag sitter här som jag för att jag har vaktat här. Vaktar du moraklockan? Jag har vaktat moraklockan, ja. Varför det? Ja, för att du inte kan fråga. Okej. Hej då.